Åker 20. SS3, Slottssprinten 2016. 12,86 kilometer. 20 sekunder. Är du klar? Ja. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Kör. 50. Höger 4 plus. 60. Höger 4 plus. Sten inner. 50. Vänster 3 minus. Till höger 5 minus. Till höger 3 minus. 40. Vänster 4. 60. Höger 3 minus över krön. Öppna och knypa 30. Varning. Vänster 2 minus. Nypar. Höger 5. Till vänster 2 plus. Nypar över krön. Till höger 3. 60. Höger 2 nypar. Till vänster 4 minus. 60. Höger 4. Vänster 4 minus. Öppna över lyft. 50. Höger 4 plus. Vänster 4 minus. Till vänster 4. Öppna och nypa 2 över krön. 30. Höger 4 plus. Nypa något. Till vänster 2 minus. Varning smalt. 40. Höger 3 minus. Förbi lada. Vänster 2 smalt. Höger 3 minus. Till höger 2 plus. Till kort vänster 3 minus över krön. Höger 4 plus. Till vänster 5. 100. Vänster 4 plus över krön. Öppen höger 1 i vägskäl. Öppen höger 1. 50. Höger 5 över krön. 80. Vänster 5. Till höger 6 förbi lade. 80. Lyft 40. Vänster 4 plus. Halvlång ny på något. Till höger 6. 80. Varning. Vänster 3 minus. Nypa över krön ner. Höger 3. Till öppen vänster i vägskäl över krön. Höger 3 minus. Till vänster 4 över krön. Till trippelvarning höger 2. Till håll vänster plus smalt. Till höger 6 över krön. 100. Höger 5 minus. 40. Varning öppen höger 1. Till vänster 2 minus. Till höger 5 minus över krön nypa 3. Vänster 2 nypar. Till höger 4 plus över krön. Till vänster 5. 40. Höger 5 över krön. Vänster 2 plus nypar. Höger 5. Till vänster 4 över krön. Håller höger plus öppna över krön. Och nypa 4. Vänster 2. 40. Vänster 2 plus lång nypa över krön. 100. Lyft 40 vänster 5. 100. Liten krön 200. Varning. Höger 4 minus över krön 120. Krön varning 30 vänster 4 plus. Till höger 2 smalt. 250. Varning krön omgående höger 1 i vägskäl. 150. Höger 4 minus över sprätt. 50 över krön. Höger 3. Vänster 5 till krön. 30 öppen vänster 1. Ja. Höger 4. 60. Vänster 5 över lyft. 30. Varning håll höger över lyft. 30. Vänster 3. Minus nypa. Till höger 3. Nu på något över lyft. Håll in. 60. Vänster 4.
Høyre 5 minus over luft til venstre 4. 60. Høyre 4 over liten krøn, venstre 10. Høyre 4. 40. Venstre 4 pluss. Til høyre 3 minus. Venstre 5. Liten krøn. 300. Venstre 5. 80. Høyre 4 pluss her, varning. 40 høyre i vägskjell på asfalt. Til krøn. 150. Venstre 4 pluss. 150. Liten krøn. Til venstre 5 minus. 80. Høyre 5 over krøn. 80. Venstre 4 pluss. Til høyre 3 minus. Smal. 120. Venstre 5 minus. Den inner lang. 120. Høyre 5. 100. Liten krøn. Høyre 5. 40. Høyre 4. Nyper 3. Pluss over krøn. Smal. 120. Høyre 6. Til venstre 5 over krøn. Nyper 2 pluss forbi låret. I vägskjell og nyper noe smalt. 50. Høyre 3 pluss. 100. Venstre 4. 120. Varning. Høyre 3 minus over krøn. Smalt. 40. Venstre 2 pluss. Halvlang nyper. 80. Venstre 5 til åpen venstre i de vägskjell. 200. Høyre 4. 800. Og synlig venstre 3. Jævla. Ja da. Det var 800. Ja. Til usynlig venstre 3 pluss. 120. Venstre 2 nyper. I vägskjell. 80. Høyre 5 minus. Halvlang nyper 4 lang. Til venstre 4 pluss. Åpner og nyper 3. 60. Venstre 5 minus. 50. Høyre 5 minus. 80. Venstre 4 pluss halvlang. Til høyre 5 lang. 100. Høyre 6. Til ny høyre 6. Til venstre 4 halvlang. Over liten krøn. 80. Høyre 6. 50. Høyre 5 pluss over liten krøn til mål. 50. Venstre 4. Ja. Og til høyre 5 har.